De två 14-åringarna Mohammed Suleiman och Light Al-Asawi försvann från ett HVB-hem i Mellansverige mellan den 24 och 25 juli. Båda ynglingarna har problematiska bakgrunder med flera anmälningar till sociala myndigheter. Somaliske Suleiman hittades mördad i en skogsdung i Nynäshamn i slutet av juli, men Al-Asawi är fortfarande försvunnen. Nu har en 15-årig syrier begärts häktad misstänkt för medhjälp till människorov. Enligt uppgifter till Expressen så finns det klara indikationer på att den försvunne Al-Asawi eventuellt har blivit utsatt för ett allvarligt brott. Missing People har i veckan gått ut med en efterlysning om honom och åklagaren Hanna Kardell hon har avstått från att kommentera några närmare detaljer om omständigheterna kring den försvunne Light Al-Asawi, men hon bekräftar för Expressen att sökinsatser pågår. Enligt uppgift till Expressen finns det åtminstone när det gäller ett av fallen kopplingar till det kriminella invandrargänget Zero-nätverket som blivit ökända för att använda sig av minderåriga i det pågående gängkriget i Stockholm. Häktningsförhandlingen för den 15-årige syrien kommer att hållas på fredag förmiddag vid Södertörns tingsrätt. För mordet på Mohammed Suleiman saknas det idag en misstänkt gärningsman.